på plats i Uppsala, SM. Hur känns det? Det känns helt okej. Du har ju tagit hyfsat många SM-guld. Ja, jag har varit med 25 år och vunnit alla år jag har varit med. Så. Det är ju obesegrat alltså. Ja, faktiskt. Det skulle vara ganska kul att se om det är någon i någon annan idrott som har tagit 25, vunnit SM 25 år i rad. Jag undrar om det är det. Vad är hemligheten? Hur kan man vinna så många år? Ja, det är väl att man har väl tränat ganska mycket och man kanske har lite talang för det här också. Det är inte riktigt, men det är nog så. Och vissa gånger har jag haft en jäkla tur. Ja. Men det är inte bara tur när man vinner 25 år i rad. Alltså. Absolut inte. Du som har varit med då i 25 år, hur hade du sagt att boccian har utvecklats? Ja, dessvärre så har det ju blivit färre och färre spelare. Det är lite tråkigt. Det är svårt att få in ungdomar också. Vad tycker du man behöver göra för att kunna eventuellt få upp intresset igen? Ut och visa upp sig mera. Det är det man behöver göra. För får de prova på det, då tycker de ofta det är roligt. Men när de bara hör talas om det, då vet de ju knappt vad det är. Och så säger de, det är en jäkla gubbsport det där. Det vill vi inte hålla på med. Men när de testar, då tycker de ofta det är roligt. Vad skulle du säga är då det roliga med just boccia? Ja, det är ju det. För det första så gäller det... Man behöver ha ett bra bollsinne för att spela boccia och det är skoj och precision och taktik. Jag gillar det med den taktiska biten i boccia. Mm. Tänk ett steg längre. Mm. Mm. Flytta bollarna dit man egentligen vill fast det inte ser ut så innan. Ja, så det är ganska intressant. Tror du att den taktiken du har inom dig kommer ta ditt 26:e SM-guld i år då? Jag hoppas ju det, men det kan man aldrig vara säker på. Det finns några som verkligen kan hota. Men jag hoppas.